Vi ska åka iväg idag och jag har sprungit runt hela dagen när jag haft tid över och packat ihop alla saker och sånt. Men jag tänkte bara visa er ett paket som jag har fått hem. Jag är så taggad på detta för att jag har köpt skor. Ja, alltså jag är så nöjd. Hur säger man det här märket? Vagabond. Är det rätt? Jag vet inte. Jag försöker ju så här typ göra om min garderob för att i princip allting jag äger är så här inköpt från att jag var typ så här 12 år gammal tills jag blev 20. Efter den tiden har jag inte handlat särskilt mycket. Och absolut inte så mycket som jag handlade i den tidsperioden innan där. Allting som är köpt då är liksom typ skit. Det är liksom bara så här billigt skit. Jättemycket i dålig kvalitet. Alltså jag handlade bara för att jag ville ha mycket saker och tänkte inte alls på att det skulle vara hållbart eller ja, bara så här jättemycket överkonsumtion. Och så tänker jag ju inte riktigt nu med. Utan nu när jag köper saker så vill jag köpa saker av bra kvalitet som kommer hålla mig livet ut. Och en sak som jag har märkt bland mina skor är att jag äger typ 2 par skor som är av bra kvalitet. Resten är liksom bara jätteobekväma, sönder, ser för jävligt ut. Så jag har haft lite fokus på att försöka hitta skor som är av bättre kvalitet, som är snygga, som är tidlösa, som jag kan ha för alltid. Och jag har letat second hand, men jag har inte kunnat hitta. Jag har bara hittat liksom skor som har varit av skitdålig kvalitet, som har varit sönder, och det vill jag liksom inte köpa. Så nu fick det faktiskt bli 2 par från Vagabond. Ett par har jag faktiskt kollat på och testat i affär. Och då gillade jag inte dem alls och jag tyckte de var skitfula på och tyckte att min fot såg helt deformerad ut. Men det var tidigt i våras. Och sen dess har jag gått och tänkt på det och det har gått liksom flera månader nu. Alltså jag blev galen på mina glasögon för de typ så här ramlar av. De har blivit för stora för mitt huvud. Jag vet inte vad som har hänt. Så jag hatar dem ännu mer än vanligt. Nu ser jag ingenting, men skitsamma. Men jag har gått och tänkt på de här skorna i alla fall. Jag bara, de var fan snygga. Jag har ångrat mig. Jag tycker de är snygga, jag vill ha dem. Så nu. Nu slår jag till. Och det var faktiskt positivt att jag väntade. För nu kunde jag köpa dem på rea. Och det är ballerinaskor. Och alltså jag har letat efter det här hela året, second hand. Och som sagt, jag har inte kunnat hitta några fina. Men jag är så nöjd med de här. Alltså, det här är typ det finaste jag har sett. Och något som jag liksom så här letar efter nu när jag köper skor, det är att själva materialet på skorna är bra. Så här, det här gör lite ont i mitt hjärta. Jag hatar att säga det, men skor som är gjorda av plast är skit och går sönder utan att man ens använder dem. Tyvärr. Så det hållbaraste materialet är skinn. Jag tycker liksom inte om att köpa skinn egentligen. Men ibland så behöver, alltså man kan inte se allting svart och vitt. Ibland så behöver man liksom överväga saker med varandra. Och man behöver liksom titta på grejer mer än ur ett perspektiv. Och något som är väldigt viktigt för mig är att saker är hållbara och att det är hållbart för miljön. Och skinn är det bättre alternativet där. Alltså jag har så många skor som är liksom i fake läder. Och så här, jag har inte ens använt dem knappt. De har bara stått fint på en hylla. Men de är sönder för att materialet bara så här typ torkar upp och ramlar av. Jag vet inte hur många jackor jag har fått slänga som det har hänt med också. Och då är det liksom så här, vad är meningen? Det blir liksom bara ännu mer plast som slängs. Och jag har inte ens kunnat använda mina grejer. Så ja, ur ena, liksom så här, ur rätt perspektiv så hatar jag att köpa saker i riktigt skinn. Men sen så ur andra perspektiv så är det liksom det bästa alternativet. Vi har ett par till, inte ballerina. Utan detta är en annan modell. Och det här med fokus på liksom typ vår, sommar och höstskor egentligen. Så här skor som man kan lätt ha det här på sommaren utan strumpor. Men sen under typ våren och hösten när det är lite kallare så kan man ha strumpor i de här och det funkar jättebra.
Här har vi det andra paret. Alltså jag tyckte de här var så jävla snygga. De påminner lite om så här, ni vet, Uggs-skorna lite. Men alltså det är ju inte riktigt samma sak. Men typ om man ser den så här framifrån så påminner de lite om dem. Som sagt, alltså det här funkar ju både barfota och sen liksom med strumpor sen när det börjar bli lite kallare. Och jag älskar den bruna, bruna nyansen. Lite så här fint att få in liksom och bryta av lite med andra färger som jag har på kläder liksom. Jag ska ta med dem faktiskt nu i helgen för jag tänkte att jag ska ha dem på mig. Lägga ner den här isgrejen, sådär. Då tar vi med din lunch. Och jag tar med nudlar, så har jag också. Sådär. Då är vi redo att åka misarna. Båda misarna är fastspända där bak, jag vet inte vad man ser. Men nu kör vi till Trelleborg. En katta. Nej. Det är en sicke. Och sicke? Är det? Ja, det är små också, men de får bli då. Du vill släppa ut. Nej, sicke! Och så svänger han. Så lite jävla bitch. Taskigt. Jag kanske vill gå på toa. Gå på toa, den är rakt framför dig. Oj, oj, hon springer upp. Hon köpte upp, letat Olle, men hon finns inte där. Hon är ganska död. Hon letar. Hon ser ut. Ska vi äta middag? Hur länge var det nu? Vi skulle vara borta. Nästa spänn. Ja. Lika var det, vi sa det. Ja. Gött, sådana toa, sådana grejer. De är blå. Vad är lämta i den nyckelpunna? Ja. Eller inte. Är det spanska? Nej, det är via Sats. Ja, Max är nu bara. Det där är den gamla appen. Den är här. Ja, men det har vi inte. Det är en gärna. Nu är det Max. Ja, det är den längst ut i havet. Kan man ta väck den då? Det är den nya. Paramount finns inte längre heller, för den är också Max nu. Ja. Tror jag. Ja. Jag vet inte, jag har inte koll. Då visar man väl alla OS på Max. Ja, så ska det vara på Max. Nej, Signe. Har inte SVT köpt någonting? Signe. Nej, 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 nej. Nu trevligt, jag har inte ångest. Säg den bara. Har vi sett Wallenberg? Vad heter han? Han. Va? Nej, det heter han. Ja, Hammarskjö. Ja, Hammarskjö. Dag Hammarskjö? Ja. Finns den ute nu? Ja. Vi kom ju hit vid... oj, jag har inte öppnat henne. Jag har tagit en ny. Vi kom hit vid typ 7. Tiden. 6:30 kanske. Någon gång där. Så vi hann ju liksom bara äta. Och sen så har vi typ bara kollat på TV. Jag har tittat katterna. Springer runt lite och så. Siri har mest varit där upp. Hon har varit nere någon gång. Hon är lite rädd för Signe och Sture. Och sen ser man att han är en massa Sture och jagat henne. Men Signe och Sture kommer nog inte ihåg att Selma och Sira har varit här innan. De var ju bara små då. Det var Julas som är lite rädda. Men det har gått bra. Det lär vara bättre imorgon. Och sen på lördag så kommer det gå ännu bättre. När de har vant sig ännu mer vid varandra. Alltså jag har tagit över badrummet. Här kan ni se all hudvård som jag använder. Det här är det jag liksom, det här svär jag vid. Det är det här jag alltid använder. Så vi har lite serum, lite toner, mer serum. Kräm till kroppen, SPF. Denna använder jag som toner. Oljerengöring, så här till läpparna, nattmask,
Dagkräm, linsvätska, det använder jag kanske inte på huden. Och sen min rengöring. Och sen så har jag lite mer grejer här, typ lite parfym och deo och någon hårgrej och typ Sebbes parfym och deo. Jag ska ha min sån här plånmötta. Var är min telefon? Någonstans. Men leta upp den då. Här. Nej, men den andra telefonen. Jag tror att jag behöver. Kan du lägga den där borta med laddarna? Men Sebbe, vad ska jag nu göra? Men då skulle jag så om en kudarnas? Ja! Det skulle du. Ja, min tanke. Du släckte den lampan eller? Jag vet inte vad jag gör. Du trycker på den grejen där. Alltså, det är, har du aldrig släckt en lampa? Ja. Men nu ska jag släppa ut småbarnen här. Hejsan. Hej. Jag kan inte gå ut. Och så är det jävligt kallt. Och frysit hela natten. I natt så är det jag som stänger det här fönstret i alla fall. För fy fan. Sen man har placerat sig där. Där är en jätterädd större. Som bara morrar. Sen därefter har vi Siri. Sen man han vill gå ner. Kan du inte släppa förbi honom? Nej, Sture, du kan inte. Nej, Sture. Kolla, han kommer ta livet av sig. Sen man flytta dig nu. Sture, du kan inte hoppa därifrån. Oj. Låta. Nej, sen man kommer här. Allt Siri vill här i världen är att hon ska hälsa på henne. Hon önskar att hon hade massa kompisar. Kolla här så försiktig hon är. Nu ser hon bara hans svans där. Vill han inte säga hej till dig? Va? Fräser han bara på dig? Hon är så himla försiktig. Och så är hon själv också så himla rädd. Signe sitter där. Ska du kanske kunna bli kompis med henne? Hej. Nej. Oj. Där var hon, ja. Bitch. Vad är det du får till att lära kläder med skulder och vurs? Alltså, jag är som en kontorsdirektör. Hon gick för mig nu. Nu har mina föräldrar gett sig iväg. Så katterna inte vill. Låt som de håller på att vänta hela stället. Men jag i alla fall tar med mig min stora systemkamera för att jag tänkte att jag ska ta bild på katterna. Vi ska se, jag ska manuellt fokus. Det är jättelänge sedan jag använde denna. Men jag ville ta några ordentliga foton på dem. Gud vad den här är skitig. Så får vi se hur det blir. Jag vill gärna ta bild på dem typ när de är lite ute. Nu är de ju här, så jag tänker här kan nog bli några bra bilder kanske. Det är lite svårt för att de tycker inte om mig, så de vill inte direkt vara i min närhet. De springer ifrån mig. Jag kanske får ta en bild på dig här, ta bild på dig också, Signe. Ja. Ska bild på båda. Den var ni väldigt intresserade av. Alltså, jag tog några skitbra bilder på Signe, men jag hade ju fel inställning på kameran. Jag hade inte sänkt iOSen. Jag hade den typ på högsta. Istället för på 100. Så de blev jätteöverexponerade bilderna. Så de blev skit. Så jag bara tog att radera. Men det är jättesvårt att ta bild på dem själv. Jag tänker att sen Sebbe får hjälpa till, så får han så sitta och leka med dem liksom. Och så får jag ta bilder samtidigt.
för de vill inte riktigt fastna på bild. Perfekt. Verkstol. Kom in. Det är Oscar. Kom, vi går in. Kom nu då. Kom. Kom, kom. Kom. Oj. Vi tar in de här för oss och tar hela själv. Prosit, Sigge. Du får gå in och lägga det här. Ja. Oj, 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 oj. Vi hjälper bara dig, Signe, vad du är tramsig. Oj, oj, oj. Helvete, vad det blåser. Det ser ut som att trädet ska ramla ihop för fan. Det ser det. Jag ska kolla läget nu med denna. Bara för att se hur lång den har blivit. Det ska ju bli en kjol. Jag vet inte riktigt hur långt jag behöver virka för att den ska bli i en lagom längd. Jag misstänker att det här är nog sista raden. Det här blir nog ganska bra. Jag ska göra en till rad med den här och sen bara en avslutande rad längst ner så den är lite tjockare. Och sen så är jag nog nöjd med de här faktiskt. Så kan man ju liksom både ha den så här lite högre upp. Men man kan ju även dra ner den så att den är lite längre. Men att den är mer typ lågmidjad. Mitt mål var att bli färdig med denna nu, denna helgen. Så det kommer nog lyckas med. Jag ska också virka mer av en kant också. Här uppe, för jag blev inte så nöjd med hur det blev här. Det ser lite konstigt ut. Men vi behöver faktiskt åka och handla nu. Jag har inte någon mat och så vi tänker att vi ska handla kvällsmat och typ lite snacks. Vilken är nyckeln hit med då? Här har ni vår lilla shopping. Vi köpte lite så här godis till ikväll och till och med dipp. Och sen så tänkte vi göra lite spaghetti till middag med så här ostsås. Och ska vi ha lite tomat i. Och sen så köpte vi varsin burrata. Jag tog en med tryffel och så tog en vanlig. Jag har stekt tomater i olivolja, vitlök och sen så har jag bara haft salt och svartpeppar på. Och sen här har vi gjort en liten sås på ost, två ägg, lite pastavatten, salt och peppar. Sen här har vi färsk pasta. Sådär. Gör du det? Jag höll på pastavatten. Ja. Kulla på det här. Vi lägger upp lite här. Åh nej. Åh nej. Det var lite dåligt faktiskt. Så är det lite mer sen om man vill ha. Mm. Ska vi ta burratan. Okej. Oh shit. Tar vi den. Lägger den. Åh nej.
Jag råkar öppna den till dig. Där pajar den. Så har vi min med tryckel. Den lägger vi där. Vi öppnar den och så lite. Så lite. Roliga hot kanske. Så. Oj, hur du filmar. Mm. Ja. Jättegott. Very nice. Hej, nu är kjolen färdig. Inte helt 100%, för jag måste sy in trådarna här. Men jag har inte med någon nål, så jag kan inte fixa det just nu, utan det får bli projekt när jag kommer hem. Men ja, den är färdig, virkad och klar. Sen ska jag testa den tillsammans med toppen. Det här blev superbra. Det här gick också ganska snabbt att göra ändå. Nu ska jag gå ut i köket och hämta vårt snacks. Mumsigt. Sebbe har fixat dipp och så. Det har varit en ganska så lugn dag idag. Men Sebbe har ju jobbat, så han har ju liksom inte kunnat ta sig någonstans. Och oj, kan du ta sönder dörren? Här kom en som ville säga hej. Alltså vädret har varit lite galet idag. Ni vet hur det är. Ena stunden är det liksom skinande sol och helt plötsligt så kom något jävla monsunregn. För jag hade ju faktiskt tänkt att jag skulle bada idag. Men det har inte gått så bra på den fronten. Jag hoppas att det kan bli ett litet dopp imorgon kanske. Men det blir en lite mer händelserik dag imorgon. Vi ska faktiskt köra in till Malmö. Så det blir förhoppningsvis lite trevligt. Vi tänkte, fan jag hörde min nattkräm. Vi tänkte att vi skulle flytta upp till ovanvåningen. Tredje tvn vi ska använda. Vi börjar i matrummet. Sen har vi suttit här i vardagsrummet. Nu ska vi upp där uppe. Det har typ precis börjat en ny mat. Nej, det var 20 minuter sen. 20 minuter sen, oj. Klockan är snart 9:30. Så det är skönare att komma upp där vi ska sova sen. Vi behöver få upp småkatterna också. Ja just det, de ska sova i sitt rum. Ja. Du behöver ta maten först då. Ja. Och sen bära ut dem då. Ja. Sen har hittat ett ställe här. Här i fönstret. Det är hon och chillar. Alltså Signe tycker inte om mig. Eller någon av oss på den delen. Jag skulle ta henne. Fast vi skulle bära upp dem här. Hon blev helt galen. Hon bara rev mig och så bet hon mig i armen. Så hon är inte så nöjd med sin passning. Jag har fyllt på luften i madrassen också. Alltså luften går ur så himla lätt. Det är därför vi båda inte sover på den heller. För det måste ha varit julas. Då delar vi på en sån här upplösbar madrass. Och alltså det var ju bra för mig. För att jag hade ju lite luft där jag låg, men på Sebbes sida, han låg ju på golvet. Liksom den som väger mest för hamnar på golvet och sen den andra får liksom
så här, luft att ligga på. Så det funkar liksom bra om man ligger själv. För då håller den liksom hela natten. Men man behöver ändå fylla på den om man ska sova på den liksom en natt till. Det är därför super få soffan. Jag vet inte riktigt. Jag tror faktiskt madrassen är bekvämare ändå. Så jag tror jag har den bra sängen faktiskt. Jag ska försöka att ändå gå typ vid 8 imorgon. För att jag har ganska mycket jag ska spela in. Jag ska spela in lite shorts och så här. Få ihop lite mer content. Idag har jag inte direkt haft någonting. Mer än att jag skulle fota katterna. Ja, jag glömde filma andra gången när jag fotade dem. Men jag kunde inte ta några bilder där ute för att visa jag det i vloggen eller inte. Jag vet inte. Men efter det regnade så himla mycket, alltså det började blåsa som fan. Så här, vinden tog tag i fåtöljen och den flyttade sig över hela uteplatsen liksom. Och välte massa grejer. Vi har inte gått ut igen för det har blåst och det har stormat och regnat och haft sig. Och sen helt plötsligt blir det fint väder igen. Men då var det liksom kaos där ute. Så det blev inga bilder på dem där ute. Men jag tog flera foto inne. Och Sebbe hjälpte mig och sånt. Och typ så här, lekte med dem lite och sånt. Så att de var lite distraherade. Så jag tror jag fick några fina bilder faktiskt. De här smakade inte som de brukar. Nej, de var inte lika sura. Men för de var goda. Jag skulle ta Pepsi då. Jag pallade inte upp den. Men jag trodde du tog. Nej, skit i. Kom igen. Ska du börja med att gå ut sen, va? Här kan ni se. Jag glömde visa igår, men hela fåtöljen liksom flyttar sig och allting bara... Det är jag var det så. Oj. Hej Sigge. Isan. Ja, men jag tror du kan gå ut fast de är där. Ni brukar ju vara kompisar. Oj. Så jag stänger till lite för det är så jävla kallt. Jag fryser så jävla mycket. Här är de här två. Nu är alla måsten gjorda, så nu ska vi ta oss till Malmö. Till Svågetorp. Det här det blir lunch. Jag tog nudlar med tofu. Det där var för mig. Det kan jag ta för min... för min kofta. Och ja, Sebbe tog någon blandning av grejer. Corn chicken och beef. Och beef. Kolla så fin färg. Den tillsammans med den. Den här vill jag ha. Men jag tror jag ska satsa på en sax först. Och sen så hade jag velat ha såna här bättre synålar. Eller inte synålar. Knappnålar. En sån här tror jag faktiskt det får bli. Jag shoppar några små grejer på Selfmade. Jag kan visa den när vi kommer hem. Men vi ska in här på Elgiganten också. Så jag behöver titta på lite tekniksaker. Nu ska ni få en self-made haul. Jag köpte såna här kritor. Så man kan
ja, men markera ut på tyg och så. Så där är en vit, en gul, en röd och en blå. Jag tänkte det var smart beroende på vad man har för färg på tyget. Sen så köpte jag en sån här, man sprätter upp sommar med. Hej! Hej sommar! Hej! Nej men Sture. Sen, kom. Hej. Hej Felis. Har ni sovit? Hon är bara kompis Sture. Har ni sovit? Resorband. Jag köpte ju så här vitt bomullstyg. Som jag tänkte att jag skulle göra så här en holang kjol av. Och då vi har resorlidjan. Så här, sånt här brett. Så det blir jättebra till det. Jag tror faktiskt inte det kommer bli något bad. Det är rätt kallt. Jag är inte så sugen på att ta på mig en bikini och frysa och bli vattnet direkt. Så jag tror faktiskt jag får avstå denna gången. Vi behöver typ börja packa ihop våra grejer också. Vi ska köra hem om några timmar. Mina föräldrar kommer hem ikväll. Så ja, vi får se hur länge vi stannar. Typ till 4-5 kanske. Sen så klarar ju katterna sig själva. Är ju typ så 3 timmar till. Nu är det väldigt mycket vatten här igen. Vi har fått in våra kära barn i burarna. Lättare sagt än gjort. Men det gick ändå ganska smidigt. Så nu kör vi mot Helsingborg. Vi har snabbt bara lämnat av barnen och alla våra grejer. Vi har ingen middag, så vi behöver bara sticka till ICA lite snabbt. Alltså jag tror att jag glömde min dosett med min medicin. Fan, helvete skit! Det är så jävla mycket lättare att komma ihåg alltså så här, om jag har tagit medicinen eller inte när det ligger i dosett. Alltså det är så skönt att vara hemma. Det enda tråkiga är ju att det ser ut som ett bombnedslag här. Ja, vi måste fixa några gånger. Jag ska fixa att det är flyttlor och rörhav. Nej, säg. Tomma dessutom. Ja, jag vet. Att jag det är jättejobbigt. Men det har liksom varit storm och ösregnat. Men jag tänker nästa vecka. Ska jag försöka bli färdig med det. Det är prio. Ja. Det är verkligen saker överallt. Det behöver bli klart. Och sen är extra stökigt också för att innan vi åkte så har jag tvättat. Då har jag ju varit duktig och tagit av all tvätt och hängt in den. Men ställningen står kvar här. Och så är det här kaos i köket. För jag orkade inte ta all disk innan vi åkte. Trött. Jag hade typ kunnat somna här. Och nu. Det ska vi inte göra. Jo. Jo. Vi är hemma. Så okej. Ta någon då. Gud vad det myser. Ja. Alltså ni vet när man kommer hem så här och man borde packa upp sin resväska och lägga in allting och lägga allt i tvätten. Jag orkar inte. Och jag borde också avsluta min kjol. Jag behöver också spela in en short där jag visar kjolen. Jo. Tillsammans. Med tröjan. Ni kan få en liten så här. Hur det typ kommer se ut. Så här. Bra bild av hur det blev. Vi ser in. Men alltså jag orkar typ ingenting. Jag har fått världens huvudvärk också. En sak jag gjorde innan vi åkte. I torsdags. Det var att jag tog av lakanen vi hade på. Tvättade dem, vek in,
Jag bytte till andra sängkläder, bäddade sängen. Så där är liksom helt nya och fräscha sängkläder. Så jag måste duscha ikväll. Så jag är extra ren när jag går och lägger mig. Så det är väl egentligen så här det enda riktiga så här måste jag ha. Jag är inte taggad på nästa vecka. Jag känner mig jättestressad över allting. Och som jag sa innan, alltså jag måste försöka bli färdig med balkongen. För nu, alltså nu har det verkligen gått jättelång tid. Och det här ger ju en smått panik varje dag. Att alla de här grejerna bara står så här. Och det är sånt som ska ner i källaren ju. Jag vill bara bli färdig. Så alltså jag håller verkligen tummarna nu att nästa vecka att det i alla fall inte regnar konstant varenda dag som det gjort alla andra dagar. Men utöver det så har jag så jävla mycket att redigera och jag har alltså jag måste spela in några vloggar och jag har jättemycket shorts jag måste spela in jag har jättemycket. Jag vet inte riktigt hur jag ska hinna med till, om jag ska vara helt ärlig. Men jag får lösa det på något sätt. Skitsamma, jag hoppas att ni har tyckt det var kul att få hänga med på en liten mini-weekend borta. Ni får det så jättebra så ses vi i nästa vlogg. Hejdå!